Det är ju massa kunskap du som till exempel som är proffskock har och jag som också jobbar med mat har. Men om man vill bli en bättre hemmakock så kan man ju faktiskt få lite av de här hacksen. Och jag ska lära er 3 stycken idag som vi ska gå igenom tillsammans. Rostade solros, kärna som också bidrar. Vad är det liksom som förhöjer smaker egentligen? Det första hacket är mise en place. Vet du vad det betyder? Mise en place, det betyder ju rätt sak på rätt plats. Så det är ju om man ska laga mat, att man har förberett med sina saker, att de står i en linje, att det är liksom redo att bara sätta igång och göra finlivet. Men det är så jäkla tacksamt också om man inte har den typen av middag när man så lagar tillsammans, att man faktiskt bara vill sitta där vid matbordet. Då vill man ju ha det redo. Att förbered så mycket ni bara kan, mycket längre än ni tror. Så det bara är sista lilla touchen på maträtten, att värma den där såsen, det sista lilla, och sen servera. Men då går vi över på nästa tips. Herregud, vi har ju fler. Och det finns faktiskt fler hacks ska jag tipsa om redan nu. Att jag har mängder av härliga hacktips på Serverat och klart som ni kan kika in på och kolla. Det finns även länk i beskrivningen. Men tips nummer 2 är texturer. Är inte det någonting man hör när man pratar liksom, om kockar? Texturer, men hur ska man tänka då? Det handlar ju om att du hittar att någonting mjukt. Du vill ha någonting som bryter. Det gör att du får nyanser i en rätt. Det kan också vara att syra, sälta som också bryter det här. Men vi har liksom en chokladmos här. Den i sig är ju ganska krämig. Ja. Då kan det vara gott att bryta av det här mot liksom en kaka som har lite krisp och lite textur. Eller rostade solroskärnor som också bidrar med att det händer någonting annat i munnen, i känslan. Och att det liksom skapar en helt annan feeling. När man äter. Och även då temperatur. Att man faktiskt jobbar kanske varmt och kallt och blandar det på samma tallrik är också en sorts också sätt att jobba extremt på. Bra. Kanske den liksom man lyfter fram och ser den största kontrasten. Framförallt på dessert och finns det ingen som är bättre. Varm paj, vaniljglass, what's not to like? Men du nämnde lite kort här med att jobba med surt och salt till exempel. Det är mitt tredje tips egentligen. För det är det, smaka upp mat. Och vad är det liksom som förhöjer smaker egentligen? Och hur ska man tänka där? Om man vill bli en bättre hemmakock så är det just det man kanske måste våga. Trycka på smaker mer. Och när du är nöjd med en sås, ha mer salt, ha mer syra. Jag brukar säga till min mamma, hon är den bästa referensen. Hon säger, det står bara en tesked salt i receptet. Ja, men smaker, det kanske måste vara 2. För råvaran skiljer ju sig från gång till gång. Men också din smak. Så att våga smaka och gå på lite mer än vad det står i receptet. Men det är ju du själv som lagar maten som avgör det här. Ofta som du kokar till exempel en rödvinsskiv och den smakar lite bäst. Gå i med lite socker, då tar du bort bäskan. Och också lite salt om du vill det. Så att, men gör det på slutet, precis när såsen är färdig. Justera man lite grann där. Syra också. I med det i slutet i såsen, ta också bort bäska till exempel. Mise en place, man kan tänka på texturer, även då smaka upp med salt, sötma, syra. Har du något sånt där pro-hack för att bli bättre hemmakock? Ja, men det har jag. En stektermometer. Det är perfekt att kontrollera så att köttet eller fisken eller grönsaken blir perfekt kokt. Utan att du ska behöva stå och känna och klämma, utan termometern gör faktiskt jobbet. Så att är det en sak så är det en termometer, annars är det att laga den maten som just du tycker är det godaste. Ännu fler hacks och roliga videor hittar ni på Serverat och klart. Och det vill ni inte missa, så glöm inte att prenumerera på kanalen så ses vi mer här på YouTube.